Can you feel it? Feel what? The end. Please. What is love anyway? I almost feel a bit sorry for you and your boyfriend. But you know, life. Things happen. Good and bad things. I would walk however many miles it took to get out of this hellhole. Anybody there? Hi, Mom. So will I be paying your rent this month or what, Pumpkin? Mom. Am I gonna have to call that boss of yours? Because I will. Det tog över 2 timmar på E4 hit. Det krockar överallt. Man får kryssa fram. De pratar om att det drar runt milis och skjuter på allt som rör sig. Vi håller oss till skogsvägar och stannar inte för någon. Du vill väl komma över henne, eller hur? Jag är över henne. Jag vill inte bara ha vem som helst. Fattar du inte att jag är ledsen? Kan du inte bara släppa aktivistandet i en jävla sekund och bara vara min mamma? Men hallå, kan du hjälpa mig lite då? Säg vad du verkligen vill. Men gud, jag vet inte. Du vet inte visst, skärp. Men vadå, vi vill spränga skiten! Jag brydde mig inte om vad andra tyckte eller kände, vad ni offrade. Jag brydde mig bara om vad ni offrade er för.